I samarbete med LG och Huawei. Oh my god, vilket fantastiskt TV-CES vi får i år. Vi har sett allt möjligt, vi har sett nya OLED-apparater, vi har sett micro-LED från Samsung och nu har vi sett faktiskt vad jag skulle säga den häftigaste TV-upplevelsen hittills. Det är inne hos Sony, där vi har tittat på deras prototyp av världens första fullspäck 8K HDR-TV. Det där låter bara som mambo jambo, vad betyder det då egentligen? Det betyder att den här TVn är sinnessjukt ljusstark. 10 000 nits, det är den övre specifikationen för HDR-specifikationen av både HDR10 och Dolby Vision. Det här betyder att du ska kunna visa upp till 1000 nits någonstans på TVn och kunna skapa då ljuseffekter som nästan känns verklighetstrogna, som att du skulle vara ute i verkliga livet. Om vi ser på dagens TV-apparater så har vi Samsung kan komma upp i runt 2000 nits med deras värsta QLED-apparater. OLED, de ligger och harvar runt 1000 nits och tar igen det då med en riktigt grym svärta. Men alltså, det är som Joel på Surfa sa, skit i svärta, jag vill ha 10 000 nits. Det här är grymt jäkla häftigt. Vi får tyvärr inte filma med lampa där inne, så vi får stå här ute och smyga lite. Men upplevelsen att ha 10 000 nits är svår att beskriva. Det går inte att beskriva egentligen. Du kan tänka dig att ah, men då kommer jag bli bländad, få ont i ögonen och så vidare, precis som du skulle titta i solen. Solen är mycket starkare än 10 000 nits, jag kan lova dig. Men det gör det är att du skapar ett sånt djup i bilden och som, alltså ett kontrastförhållande, skillnad mellan absolut mörkt och absolut ljus, som gör att det känns så jäkla verklighetstroget. Man hade en demo här där de visade då den här 85-tums TVn med 8K-upplösning också ska sägas. Jämförde det med en vanlig 4K-TV från Sony, en av deras bättre modeller som når då runt 1500-2000 nits. Och det var en jättestor skillnad sida vid sida. Du får som sagt då helt andra kontrastförhållanden, annat djup i bilden. Och jag har sagt tidigare, 8K kan kännas som att titta ut genom ett fönster. Med 8K fullspäck HDR så känns det verkligen som att titta ut genom ett fönster. Och det var många som bara sa, stod och sa det, att jag skrattar när jag ser det här. Jag försöker med superlativ förklara hur häftigt det här var. Och det här är det bästa jag kan åstadkomma. Men återigen, det här är också en teknik som är en prototyp. Det är som sagt, det är 8K, bara det är skitdyrt. Att köra 10 000 nits, alltså fem gånger med vad värstingapparaterna klarar idag. Det är nog inte jättelätt. Det är en vanlig bakbelyst LCD-panel, men bakbelysningen har gigantiskt antal zoner, väldigt många olika ljuskällor för att klara det här. Och sen måste det ju vara ett jäkla helsike till strömförbrukning för att få ut all den här ljusstyrkan. Någon information om det här har inte Sony gett överhuvudtaget, så att vi får helt enkelt bara gissa oss fram. Och TVn är insänkt i väggen, så det går inte heller att se hur tjock den är och liknande. Upplevelsen i alla fall, faktiskt nog det bästa vi sett här, bästa bildkvaliteten vi har sett. Så 8K plus fullspekt HDR är ju helt fantastiskt. Prislapp, ingen aning. När det kommer, ingen aning. Men det var jäkligt häftigt att titta på. Tack för att du följer vår rapportering här från CES i Las Vegas. Glöm inte att hålla koll på nordichardware.se, vår Instagram och på Facebook/Nordic Hardware. Vi ses!